Hallå där! Pia är här och jag är oerhört stolt över att just ni ska spela den första upplagan utav Pia Sundhage Futsal Trophy. Jag hoppas ni tar med goda minnen och att en och annan har fintat, gjort en tunnel och framförallt klackat och haft skoj där ute och att ni gör det tillsammans. Lycka till!